Agenda, hjälp Gustav. Ge den här flaskan. Mm. Jag kan dricka bröst. Jag följer dig. Bra. Ja, men då får du på en. Det är inte något poäng. Nu måste du sluta då, Andreas. Det är bara något rör. Det blir faktiskt... Ja, det är liksom bättre. Klockan är 3:30. Jag ska ha mig. Du fick det va? Jag hade det 5 ish tiden. Nej, vi ses på mat. Då är lunch. Ja, då måste jag ha, då måste jag vara prisfull. Jag är hemma 10 då. Är det? Vad ska vi göra? Nej, är det?